Jag kom hit på Ersta som ung tonåring. Jag var väldigt skeptisk till en början, ska sägas. Första gången hatade det. Jag var en arg tonåring med mycket hormoner, mycket ilska och sorg. Och skulle ta ett björnkort för att identifiera mina känslor. Det finns inget björnkort som reflekterar den här känslan. Ännu en sak jag måste gå på som inte kommer ge någonting, tänkte jag. Och sen så tredje gången så var det var någonting som väcktes där förmodligen. Att det blev som en tryggare terapiform där det inte var, alltså så här, det var läskigt att sitta i en grupp med andra, men det är också läskigt att sitta själv med någon. Och där var det så här, man kände sig inte dömd någon gång. Första gången så ser vi ju alltid nervösa tonåringar. De har väldigt mycket fokus på de som sitter i rummet, inte så mycket på vad jag och mina kollegor pratar om. Sen när de har släppt det så börjar de fokusera på sig själva. De börjar kolla inåt och börjar få en mer förståelse hur det faktiskt är att växa upp i en familj med beroende. Du kan sitta tyst, du kan lyssna, du kan prata, du har dina rättigheter och du lär dig om att om det inte är ditt ansvar, det är inte din skuld. Man har sina olika personer för olika saker. Och här så vet jag att det finns väldigt många att vända sig till som har blivit absolut vänner för livet, så jag aldrig kan tänka mig gå helt ensam utan.